Åldrandesämma. Alfred Smith, kan du förklara vad vi ska göra? Det är alltså ett slagträ med elektricitet i. Och så ska vi göra på Tom. Sida bröst, vart är det? Okej, okay. Tom, sluta nu. Nej, det kommer inte funka. Jo, vi måste göra dem stiva. Okej? Okay. Yes, alltså gör jag här nu direkt. Okej. Sen händerna, sida. Vänta. Okej, jag tar inte åt. Vi ska titta om det funkar. Det kommer inte funka. Gör som fan, det kommer funka. Om du tar typ ur batterin en gång så här och tar i dem igen så kan det funka. Ska jag pausa den nu? Nej. Jo, men det tar ju på film. Ah, måste du nita på det? Nu kör vi. Akta, flytta bara. Flytta bara. Vad är det för Mission completed. Hej då. Hej då. Nej. Okej.